Där kom han. Alltså, vad duktiga ni är. Nu byter ni. Lisa, kom närmare. Lisa, inte närmare för då kommer Jennifer med. Lisa! Alltså vad gör du för något? Lisa, vet du, jag ska gå in och hämta pärmen så kan du se. Nej. För om du tar bak ditt ben sparkar du honom. Jo. Alice. Eller jo, det är nog rätt nu. Och Ophelia bara, jag är